Mycket, mycket varmt välkomna som sagt, och det är kul och faktiskt inte oväntat att se så mycket folk. Det är ingen tillfällighet, tror jag. Musiken är ju något som förenar alla människor, får man väl erkänna, kanske i högre utsträckning än bildkonsten. Snart sagt alla som är 80 och därunder liksom har en relation till populärmusiken. Väldigt många minnen är förknippade med en viss låt. En period kanske man lyssnade på det bandet och sen blev det andra bandet. Vi har alla ett sånt här soundtrack i vårt liv. Här i den här utställningen så har vi ju förenat musiken och konsten. Jag tror att många människor också, i min generation i alla fall, som har suttit med stora LP-konvolut, att det är kanske det första mer genomgripande mötet med ett konstverk. Man sitter och lyssnar på en hel skiva från början till slut, som i alla fall jag gjorde och många med mig. Samtidigt så sitter man och sjunker in i omslaget. Det är en väldigt stark suggestiv samverkan. Det är ungefär som när man ser ett program på TV om bildkonst. Det blir nästan aldrig så bra som när man sätter lite musik till bilderna. Det blir väldigt suggestivt. Sen så har vi också andra kulturhistoriska inslag i den här utställningen, även om det inte i första hand är en sån utställning, som ni har förstått. Vi har ju till exempel en så kallad backdrop där uppe till Bob Hund, som är gjord av Martin Kahn. Och vi har ju fotografier, en dokumentation av modsen på 60-talet i Stockholm, och många sådana inslag finns ju i den här utställningen. Musik och estetik hör ju ihop. Och om ni tänker efter, så varje gång en ny genre har uppstått inom rockmusiken så har det liksom kommit ett paket med kläder som hör ihop med det. Tydligast kanske under punken eller hårdrocken eller vad som helst. Det har alltid hört ihop. En ny förpackning till en ny musikstil, det har varit ett. Så ytan spelar jävligt stor roll för de flesta av oss, vare sig vi är medvetna om det eller inte. Incitamentet till den här utställningen, det är ju det faktum att popmusiken i Sverige, kan man säga, fyller 50 år. Det var ju 50 år sedan Beatles var här. Och det är nästan overkligt, tycker jag, om man tänker på vilken enorm betydelse de fick sen för hela västvärlden. Men de var ju här i Borås, spelade i Boråshallen, de signerade sina skivor nere på Weideles på Stora Brogatan. Det är rätt fantastiskt att tänka sig faktiskt idag, och lite overkligt. Och de är incitamentet till den här utställningen, men just bara ett incitament. För det är som sagt ingen kulturhistorisk utställning, utan det är en utställning som
manifesterar, kan man säga, relationen mellan bild och musik. Vi har ju plockat fram lite fina gamla dokument om popgruppen Palmes. Det var ju liksom Borås Beatles. Palmes var ett stort band. De var ju uppkallade efter Olof Palme. Och på en av bilderna så ser man när de träffar honom också. It's been a hard day's night. Åh, en kändis. Var står jag bra? Ett utställningsföremål alltså. Exakt, exakt. Oj, oj. Fysiskt. Björn Linder. Palmes. Palmes rock'n'rollband. Olof Linder, Olof Palme, Kenneth Nilsson, Jan-Olof Ek. Kända, något sån här kända från radio, tv, grammofon och telefon. Vad har du att säga till ditt försvar idag? Jag känner mig fullständigt naturlig. Jag har nästan inte någonting här som jag känner att jag behöver försvara. Utan det är helt, det är andra som har jobbat hårt. Journalister, fotografer. De har lagt ut mycket. Jo, det här faktiskt. Jag blev uppringd och så fick jag skicka e-post och fick jag skicka repertoaren. Och det drog jag mig själv till minnes ganska bra. Jag tror nästan alla låtar kom med där. Vi säger så och så ses vi om 50 år igen då, eller? Sen har vi också Borås Energi har vi valt att lyfta fram i ett annat hörn. Det var ju en avantgardistisk grupp som hade två basister och en trummis. Sen så är det ju hög tid förstås att hälsa alla konstnärer välkomna hit. Det är ju över 40 stycken, så jag ska inte räkna upp allihopa, utan jag tycker bara vi ger dem en väldigt varm applåd. Ha en riktigt bra stund. Tack så mycket. Kul att ha det här. Hej.
Gästläskor. En person som ändrar din ton.